Vad är det som sker här? Hur håller jag micken? Det här är ju så sjukt onödigt. Men du vidare till lang! God kväll! Välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. Jag sitter här i min dotters rum. Shoutout till Bönan. Hashtag Bönan i kommentarerna. Och idag ska vi reagera på när jag var med i Talang 2008. Jag tänker att vi går till dagens kommentar. Det är från Lizard Killer. Hahaha. Bajstekniken. Ni som har missat videon, in på min kanal och titta på den första videon i serien Topp 10 svåraste ljuden i hela världen. Där lade ut Vibration Bass. Kolla på den. Som sagt, 2008 var jag med i Talang och jag var extremt nervös och jag skulle göra någonting som jag då kallade för body beatbox. Hoppas att ni är redo. Ska bara sänka lite här. Okej, okay, let's go. Tja! Oj. Vad heter du? Johannes. Vad ska du göra för någonting? Kan vi snälla bara ta en sekund och titta på det ni ser på bilden just nu. Jag har den snyggaste frisyren i världen. Och idag skulle jag säga att det är mer en igelkott. Jag blev faktiskt kallad för igelkotten i skolan sen på gymnasiet. Vad är det som sker här? Hur håller jag micken? Titta på tröjan. Det står så här: warning, I have no idea what I'm doing. Och någonstans, den där tröjan är klockren. Den är klockren. Och hade jag kunnat ha den på Talang i år hade jag ju haft det. Men har jag inte det. Men nu går vi vidare. Vad ska du göra för någonting? Body beatbox. Ja, som ni ser, jag har ju väldigt mycket tics med mina ögon och jag får ju knappt fram mina ord. Jag är så nervös att jag inte, alltså knappt kan få ut mina ord. Vad ska du göra? Body beatbox. Jag minns hur det var att stå på den scenen. Jag var 15 år gammal, stod på scenen, tittade på publiken, 1000 kameror, juryn. Jag är glad att jag gjorde det, för jag hade inte varit där jag är idag om inte jag faktiskt pushats till att faktiskt vara med där och då. Body beatbox. Spännande. Kör hårt. Jag kommer aldrig glömma hur det var att stå där liksom, och göra den här grejen. Det var helt oförberett. Jag visste att jag skulle köra lite body beatbox. Jag visste att jag skulle köra den här grejen i början. Men hur någonting blev och landade, det var ju helt spontant. Jag visste inte ens vad skulle jag titta. Så jag kollade upp i taket och liksom, åt sidan. Och jag bara kör. Liksom, inget förberett. Jag har 2 minuter på mig, tror jag, men det här blir kortare, tror jag. Ja, Bert Karlsson är en av domarna. Och alltså... Ni får se vad som händer, för de klippte faktiskt bort en bit. Nej, va? Vänta, det är något fel på ljudet där. Vänta, nu ska vi gå vidare. Cardio. Jag har ju 2 gamla vänner i republiken här. En är Edvin Stigland, tyvärr ingen kontakt med honom idag. Men vi har ju Dotadave där. David Sygner, shoutout till Dotadave. Idag är han nästan tvåbarnspappa. Legend. Jag älskar det här programmet. Okej, nu börjar Tobbe snacka om vad han tyckte då. För var annars får man se någonting sånt här? Det här är ju så sjukt onödigt. Vadå onödigt? Tobbe Trollkarl. Vad är det som är onödigt egentligen i bodybox? Någon gång vill jag göra så här. Jag vill använda klippet, sparklippet. Och sen så vill jag någon gång i mitt liv ska stå på en stor, sjuk stor scen och köra. Och efter det så ska jag klippa in där. Det är så sjukt onödigt. Det här är ju så sjukt onödigt. Det finns egentligen ingenstans som man kan använda det här. Och... beatbox. Nej. Body beatbox är en sport. Kommer till nedan. Body beatbox är en sport. Det är så konstigt att du ens har kommit på att man ska göra det. Jag förstår kanske resonemang. Alltså, det är ju rätt skumt att slå på kroppen och göra som jag gör musik med det. Men...
Jag vet att det finns potential i såna här typer av konstformer. Så om du håller på med någonting konstigt, kommentera nedan så ska vi göra det även det till en sport. Och samtidigt helt underbart. Och samtidigt helt underbart då. Big up till Tobbe Trångkar. Du är vidare för mig. Precis som Tobbe säger så är det en helt knasig grej såklart. Men jag tror nog att du kan ta det här rätt långt om du får möjligheten. Och du får det här i talang för mig i alla fall. Tack. Det är kul för de klipper ganska mycket i sådana här produktioner. Det hon egentligen sa var så här. Det första hon sa var så här. Kan du göra det på hela kroppen? Ja. Vilket jag kan. Det gjorde. Det räcker för mig att se det en gång. Och det gjorde jag nu. Och det får räcka. Alltså det är sjukt för de klippte faktiskt så att Bert skulle se dålig ut. Han sa så här egentligen. Du är bra på det du gör. Men det är inte min grej. Och sen sa han där. Jag har sett det en gång och det får räcka för mig. Ja, något sånt där. Men du är vidare i talang. Du är vidare i talang. Oh shit. Men bara för att göra en kort sammanfattning då. Jag var ju med i Talang 2008. Gick vidare. Och sen så också alla i en stor sal typ i Stockholm. Och så fick man gå in upp en till juryn. Och så sa de liksom. Du är vidare, du är inte vidare. Lite samma koncept nu. Bara att det är liksom lite snabbare process. I och med att det sker liksom digitalt. Och man får reda på redan i semifinalerna. Eller redan i första avsnittet. Vilka som går i rätt semifinal. Det ni precis såg. Det var liksom starten på min karriär kan man säga som artist eller ska man säga som showman eller som alltså, inom media och jag önskar väl liksom nu att jag redan då visste eller förstod hur viktigt det var med typ sociala medier överhuvudtaget. Där då hade jag ingen sociala medier. Vi hade ju typ MSN. Jag hade typ bildboken. Jag visste inte om Instagram fanns då men hade jag liksom påbörjat den resan redan då hade det gått mycket fortare. Nu har det tagit 15 år för mig liksom att hamna där jag är idag. Och jag skulle säga att det här fortfarande är början liksom, på min karriär i den här liksom, branschen i den här världen. Alltså det är där då det började. Det hade jag inte varit med i Talang. Jag hade kanske inte varit med i Talang i år. Jag kanske inte hade liksom, fortsatt med Body Beatbox och det hade liksom inte lett till den person jag är idag eller till att träffa de människorna jag gjort idag. Så någonstans så skulle jag säga att min lärdom av den resan är att faktiskt alltså som alla säger, det är fortfarande som kliché att säga det, men du vet, alla vet innerst inne vad de vill göra. Alltså man vet, okej, det är det här jag älskar måla, jag älskar hålla på med ridning, jag gillar beatbox, jag älskar schack, vad det än är, gör det i kombination med dig som varumärke på sociala medier och du kommer lyckas skaffa en TikTok. Alltså du kan älska att måla älgar på stolar. Gör du en video varje dag och lägger ut det på TikTok då kommer du till slut slå igenom. Och sen så går du över till YouTube och sen så... Det handlar om att bara fortsätta pusha sig själv fram till... Tills man verkligen slår igenom. Och sen så är det så att vissa kanske bara vill ha ett jobb. Jag träffade en kille en gång som var på en ICA-butik och han sa att... Det bästa han visste det var att lägga in mjölken i liksom, hyllan i affären. Det var det bästa han visste. Och jag respekterade det till 100%. Alltså det är ju fint när man hittar någonting faktiskt, man faktiskt älskar att göra. Det är ju det budskapet jag vill ta med den här videon. Där då, på talan 2008, då var jag 15 år. Sen så hände inte så mycket efter det. Jag kände mig som en ensam beatboxer. Jag var med på några få beatbox-event. Jag gjorde någon video här och var. Men det hände inte så mycket mer än så. Och sen... som jag sa i tidigare video, 2015 omkring där, då Swedish People's Community blev någonting och då också då jag skaffade min Instagram och min YouTube-kanal. Så det tog ju väldigt lång tid innan jag liksom insåg värdet av det. Idag så är det mycket enklare, idag är ju typ 10-åringar, vissa 10-åringar i alla fall, har ju sociala medier och gör som så här TikTok och så vidare. Det finns såklart en balans man måste hitta, man kan liksom inte bara ge den här... Jag tror att det är lite tid att kanske börja om en 10 år egentligen, skulle jag säga, att skapa... Eller i alla fall att ha ett account. Jag tror det viktigaste, om du är 10 år säger vi, eller ung i alla fall, och har ett konto, skapa, det här är ett av de bästa tipsen jag kan ge till dig som förälder som har barn som håller på med sociala medier, eller om du är ung och vill hålla på med sociala medier. Skapa mer än du konsumerar. Och vad innebär det? Jo, det innebär att du ska skapa, du ska vara produktiv, ska filma någonting, lägga ut någonting, skriva någonting, komma på ett manus, redigera, så skapa någonting. Den tiden du lägger på skapandet, det ska vara mer än du sitter faktiskt och scrollar på TikTok. Och om du kan,
gör inte alls så här. Alltså gör inte alls, gör det en, om du gör det, gör det endast för inspiration. Och det är väldigt lätt att säga. För någonstans så bidrar jag med... jag som kreatör bidrar ju på något sätt till att du konsumerar. Och därför vill jag också ge dig något typ av mervärde genom att faktiskt säga det här till dig. Gör din grej, oavsett vad det är. Och om du behöver hjälp, kommentera det nedan. Det var allt för idag.